Ja, jag är tillbaka på planen efter en längre tids frånvaro. Hur känns det att vara tillbaka? Det var jävligt skönt. Det var ju synd att vi inte fick 3 poäng, men det var skönt att komma tillbaka. Vi följer första halvleken från sidlinjen. Vad säger du om den? Börja bra, sen tappar vi det. De hade ett ganska stort övertag. Nästan hela den sista. Vi kom tillbaka lite i 40:e tycker jag. Men innan det så... Vi låg lite under isen tycker jag, men vi lyfte upp oss. Ja, när du kommer in där så känns det som att du lyfter upp oss. Vad säger du om slutet av andra halvlek? Jag vet inte. För mig blir det mycket springa, men jag tyckte ändå vi blev lite Hawaii, men vi hade ändå lite mer kontroll känns det som. Sen ska det vara bättre. Ja, det blir mycket springa fram och tillbaka. Hur känns kroppen nu så här efteråt? Efteråt känns det bra. Det var det jobbigaste 20 minuter jag gjort i mitt liv, men det var skönt att komma tillbaka. Jag tror du vi kan se dig göra 90 minuter? Jag vet inte, förhoppningsvis om någon vecka. Får vi se hur det känns och den borska vi spela med helt. Det får ju vara allt för klaffa helt enkelt. Det är ett kryss i den här matchen. Vad säger du om det resultatet? På förhand är vi inte nöjda, men sett som matchen ser ut. Och med tanke på att de gör mål 80:e så är det väl ändå ett, får man säga, det blir väl bra. Vi är väl gladare än dem, sett till hur matchen ser ut, men vi ska försöka vinna de här matcherna med, så är det ju. Tackar så mycket.